och med att vi har tre olika inriktningar så är det alla möjliga som är intresserade av att jobba på inom ett revisionsföretag, inom bank, marknadsföring eller internationella sammanhang. Det finns väldigt mycket inom finans som är väldigt kul. Tillgångar eller aktier, fonder. Det finns för mycket för att prata om. I och med att ekonomprogrammet är så brett så kan man i princip jobba var som helst. Mitt namn är Jesper Lundström. Jag gick på högskolan Kristianstad med inriktningen revisor controller på ekonomprogrammet. Och nu är jag här på Ernst & Young. Vi hade BFI, verksamhetsförlagd utbildning, sista året. Och då lyckades jag få en plats här. Och efter det ledde det ena till det andra. De sökte två här. Jag sökte jobbet och lyckades komma in just på grund av VFU att jag hade fått in en fot från början. Jag själv valde valfri inriktning innan jag började eftersom jag inte visste vad jag ville inrikta mig på. Första året läser alla inriktningar samma kurser och sen får man känna efter vilken inriktning vad som passar en själv bäst. Och jag valde internationell ekonomi som är mer inriktat mot marknadsföring och organisation. Jag sökte till Kristianstad högskola just för att de hade fått väldigt bra betyg i den senaste undersökningen. Ekonomutbildning vid högskolan Kristianstad har i Högskoleverkets utvärdering blivit bland de tre som har högst kvalitet av 26 läranstalter i Sverige. Och det är väl en utmärkelse som vi har väntat länge på, för det beror ju på ett långvarigt arbete med goda studenter, bra medarbetare och en god utbildning. Den är bra på så sätt man kommer nära lärarna på ett annat sätt gentemot vad jag tror man gör på större universitet. Vi är ganska unika på att lärarnas dörrar ofta står öppna. Så studenter kan gå in och prata med sina lärare och ställa frågor. Just att om man inte förstår någonting de säger så är det väldigt lätt att få kontakt med dem. Och det är det som gör så att det är inte bara trevligt att gå utan lätt också.